Har vi 7. Vilka av följande uttryck kan beräknas utan räknare? Ska vi titta på A där då. Har vi roten ur 34? Det går inte. Det finns ingen. Men roten ur av 36 går genom att vi har 6 upphöjt till 2. Då tar de varandra, så har vi 6 där. Roten ur 49. Och det går bra också genom att göra 7 upphöjt till 2. Så har de tar varandra, så har vi 7. Roten ur 51. Det går inte. Utan min räknare, roten ur 65. Det går inte det heller. Så jag brukar säga till mina elever att åtminstone ni kan de kvadraterna upp till 100. Så 1, 4, 9 och sen fortsätter man. 16, förlåt. 16, 25, 36, 49, 64, 81 och 100. Och naturligtvis blir det 121 också och sen 144 för 12. 13, 169, precis. 14, det kan jag inte. 14 gånger 14, 16, 256, 5, nej, 196. 196 är det. 15 är 225. 16, det vet inte jag. 17, det vet inte jag heller. Ni får fortsätta. Men åtminstone där. Och sen 25, sen är 625. 20 naturligtvis är 400. Så ser ni det. Kom ihåg det. Åtminstone här till 225. Åtminstone dessa. Kan ni utantill. Åtminstone. Eller kan multiplicera. Titta på B. Är 80 större eller mindre än 9? Så har vi B där. Roten ur 80, inte 80. Roten ur 80 menade jag. Om vi tittar på våra kvadrater här då. 80 är mellan 64 och 80. 81. Så här är vi. Tar vi kvadraten av 80 där. Kvadraten av 81. Så det här är 8. Det här är 9. Så det måste vara mellan 8 och 9. Inte större än 9. Så svaret här är nej. Mindre än